op, Tempton. Tio, start vänster fem över krön, på något. Fyra, tre, två, ett, kör! Start vänster fem över krön, på något. Höger tre plus, lång ny på något. Krön till vänster tre minus. Upp därefter krön. Vänster tre minus här, öppna efter krön. 80. Krön. Vänster tre plus öppnar. Upp krön ner 50. Höger två plus. Höger två plus här. Vänster tre minus. Kom igen. Höger fyra minus 60. Lyft till höger fyra. Krön. Vänster tre minus över krön 60. Höger fyra. Krön, vänster 4, halvlång ny på 3, vänster 4 ny på 3, 30, pass, höger 3 plus, öppnar, lyft, 40, vänster 5 upp, lyft, till lyft, höger 4 minus lång till krön i höger 4, plus 3 plus, ny på 3 plus 50, ja. Vänster 3 minus, krön ner till vänster 3 plus, höger 3, vänster 4, höger 2 plus, höger 2 plus 60, höger 6 över krön 150, dubbelvarning höger 5 i, vänster 4 minus ner, ny på 2 smalt, vänster 4 ny på 2 smalt, 40, höger 5 minus, vänster 4 minus över krön, höger 4 halvlång, ny på 3 över krön, håll inner, ny på 3 över krön, håll inner, 40, krön till vänster 3 plus, till höger 2 plus hinder inner, höger 2 plus hinder inner 40, höger 4 minus 150, lång, över lång krön, vänster 3 halvlång 40, höger 3 hinder inner, vänster 3 halvlång, höger 3 hinder inner, krön i vänster 2 plus, krön i vänster 2 plus, höger 5 över krön, vänster 5, höger 2 plus, halvlång hinder inner, vänster 2, öppna förbi vägskäl, stolpbyter, krön i höger 2 plus, höger 2 plus, hinder in och lucka, 80, vänster 2 minus, höger 3 minus, krön i vänster 3, höger 2, öppna över krön 50, vänster 5, över krön och på 3 minus, nu på 3 minus, räckyter jag, 30, vänster 5, vänster 3 plus 60, höger 2 plus halvlång, trippelvarning, vänster 3 minus asfalt, öppen hörnål, höger, öppen höger, bro, vänster 2, fattig, vänster 3, över krön, 30, pass, öppen höger till hörnål, höger i vägskäl. Hörnål höger här. Kom igen. Vänster 4 minus över krön, höger 4 plus 30. Vänster 4, höger 4 minus över krön till vänster 3. Till vänster 3, 40. Vänster 5 minus i höger 6 över krön 60. Höger 3 över krön, ny på minus. Ny på minus. Krön ner. Fattig, vänster 2 plus, vänster 2 plus, vänster 2 plus, höger 4 minus, 30, vänster 4 plus, till höger 3 halvlång, ny på minus, 80, över krön 80, vänster 4 över krön, ny på 3, 80, vänster 6, 60, krön i höger 3 minus, 50, pass upp stort krön, vänster 2 plus, vänster 2 plus här, håll inner, håll inner, 80, höger 4, halvlång, 80, vänster 4 över krön, 60, höger 4 i vägskäl, pass, vänster 3 över krön, lucka, vänster 3 över krön, lucka, 60, höger 6 till vänster 5 halvlång, höger 5 över krön till vänster 5, höger 4 över krön till höger 3 minus runt hus, höger 3 minus runt hus, kom igen, vänster 3,
20 vänster i vägskäl här. 80. Pass. Krön i höger 2 minus i vägskäl. Höger 2 minus i vägskäl. 30. Krön i vänster 2 plus. Vänster 2 plus öppnar upp. 50. Öppnar upp här 50. Höger 5. Vänster 5. Höger 3 minus över lyft. 40. Höger 4 plus. Höger 4 plus, 40, vänster 3 minus lucka, 60, höger 3 minus över krön 80, vänster 3 plus över krön 80, höger 3 öppnar över krön 60, vänster 4 minus lyft, höger 5 till krön i vänster 4 minus, krön i vänster 4 minus, ner 50, pass, lyft 100, höger 2 plus över litet krön, höger 2 plus över litet krön, vänster 2 plus halvlång hinder inner, 40, krön 50, litet krön, höger 3, 50, höger 4 över lyft, 40, krön i höger 3 plus, 40, pass, höger 4 smalt, upp, höger 1 i vägskäl, sten inner, 60, kom igen. Vänster 4 över krön, höger 2 plus här efter. Till vänster 3 halvlång, 30. Krön, vänster 5, höger 4, vänster 4. Höger 5 minus. I vänster 5 upp krön, i höger 4 minus. Pass upp, vänster 5 stolpe, lyft 30. Höger 4, vänster 2, vänster 2. Över krön 60, höger 4 plus, över krön 40, pass vänster 5 i höger 3, lyft ner till vänster 2, 30, vänster 4 plus över krön, krön i höger 2 plus, över krön 50, lyft 30, vänster 3 minus, öppnar över krön, 40, vänster 2 plus över krön till, höger 2 halvlång, krön ner, 50, vänster 2 nöj på något till höger 2, vänster 2 nöj på något till höger 2, vänster 3 plus halvlång upp till höger 2, vänster 3 halvlång upp till höger 2, 50, höger 3, höger 2 här, höger 3 plus öppna över krön i vänster 5, 60, höger 2 plus, höger 2 plus, sten inner. Vänster 4 över krön, sten inne, höger 4 minus sten inne, vänster 3, öppnar och nöj på något till höger 3, halvlång sten inne 100, vänster 2, 50, vänster 2 här framme 50, kom igen, vänster 2 plus över krön i höger 2 plus, i en höger 2, 30, höger 2 plus över krön, sten inne, vänster 4, höger 3 minus, krön, höger 2 plus, höger 2 plus, över krön, 60, vänster 2 i vägskäl, vänster 2 i vägskäl, 40, höger 4 minus, sten inner, 30, vänster 5, över krön, nöj på 3 minus, till höger 4 minus, vänster 2 till höger 4, 30, pass upp höger 4, nöj på 2 minus, över krön träd ytter, 40, litet krön till vänster 3, 120, krön i höger 5, vänster 4, över krön nöj på 3 minus, vänster 4, över krön nöj på 3 minus, vänster 5, sten inner, höger 2, höger 2. Pass vänster 2, över krön lucka, höger 3, sten inner, 40, krön i, höger 3, över krön 60, höger 5, i vänster 3, höger 5, i vänster 3, över krön 180, vänster 2 här framme, 30, höger 2, vänster 2, vänster 2, över krön halvlång, 30, krön i vänster 3, höger 2 över lyft, höger 2 över lyft, sten inner, 30, höger 4 över krön, vänster 3, minus halvlång, nöj på något, höger 2 plus, sten inner, 30,